Kör Emma! Framåt, framåt, framåt!
Fortsätt!
Byten sen ett vad ni kan. 100. Byten sen tjejer. Taga, Tia finns. Möt Tia i mitten. Kom på den rätt. Gå in där, Amanda! Tryck upp! Stanna till, tryck upp! De är två här bara! Ja. Tryck upp! Tryck, Amanda! Gå, Amanda! Kör! Bra, Tia! Kör, Tia! En till där! Enkel! Kom igen, Fanny. Du är med film här nu. Kom bakom. Fanny vänster. Kom dit!
Testa! Härligt!
Sponsor för nummer 99 i kameran också. Jag tog fram den i kameran och visade. Nej, det är riktigt bra alltså. Nu kommer de här att prata säkert. Varför tog jag en time out? Vi stressar så mycket. Ja, that's true. Det var bra för dig i målet. Fast jag har knäckt mitt finger med dig. Nej, för mycket skott på det. Då får du väl. Sant. Hör bra, Karin. Bästa laget, nu kör vi. Thank you.
med Peter eller något. Eller fan är back. Yeah!
Gå Alva, Maja också. Vi kan gå ner direkt till Maja. Trampa, trampa. Saga, du vill ha den nu. Alva är back, Alva är back. In i mitten Alva, hota skott. Tilde kommer närmare. Hota. Helt rätt Saga. Vänd, vänd, vänd. Vänd på Saga. Herregud.
kassen nu. Nära bara den bollen. Men gud, till bara! Gud, alltså,
tänkt. Typ varenda, alltså.